Hej, hej och välkomna till Dual D Gaming och Call of Juarez. Tack så oftast för att jag får vara med. Ja, varsågod, det var så lite så. Oh jäklar, man bara flög in i position. Yes. Jag tror man skulle trycka. Nu har vi slow motion här. Ja, jag hoppas det. Go! Skjut! LAPD underground. Han skjuter vi. Och han med mustasch såg jätteelak ut. Gjorde han? Ja. Åh, den där jäveln! He's heading downstairs! Fan! Action. Jag fick upp någon sån här Uplay-grej. Action. Någonting komplett. Det fick du. Ja, han inte se vad det stod. Sup! Jag springer! Oj, nu springer tillbaka här. Vi har, du har ju väl. Ja. Just det, cabron! Cabron! Oh, jävlar. Är du här? Ja, nej, ja. Det var inte du va? Jo, jag är här. Du är här. Här är jag! Oh, hej! På dig! Jävla indian. Akta! Akta! De som inte är dumma. Hade vi sprungit ner här i förra avsnittet? Jag minns inte. Nej, jag tror inte det. Nej, hon vi avslutar vi utanför dörren där och sen kanske testar vi lite efteråt vad som hände. Aj! Nej, det var första gången vi spelade in när det vart fel med ljudet. Ja, just det. Så var det. Vad stod det där då? Det var det inte. Tack! Aj! Varför jag kände igen det här? Help! Jag hjälper. Ja. Jag trodde det inte var några kvar. Tror du fel? Ja. Jävla gubbe! You have been revived by UFO SXM! Ja, jag skickar faktura sen. Here they come! Here they come! Vad är det här då? Keep an eye out! Kasta ut ett öga. Jaha! On my go! Get in position! Get in position! Har du slow-mo? Nej, men vi får väl det automatiskt här nu tror jag. Ja, det kanske vi får. Men jag har ju gul mätare, för det har jag. Ja. Tjus. Oj, han var. Man skulle inte skjuta någon som är gröna. Gjorde du det? Jag vet inte. Nej. You know you don't have to do this all by yourself. Ah. Skjut inte på mig. Jag är snäll. Jag är snäll. Chase him down. Spring. I want him alive. Det här var det svårt att veta vilka man ska skjuta på. Ja! De som inte duckar. Ja, exakt. De som skjuter på oss. Ja, skjuter på oss. Ja, exakt. Eye for an eye. Ammo. Här ska vi in. Oh, här var det massa. Och skip. Kasta in granata där. Mm. Jag hoppas på att bilarna skulle sprängas. Va? Jo! Ja, det är en sån här. Man ska... Ja. Det var en sån. Run! Dejo! Back him! I'm gonna kill that motherfucker! Who needs anger management now? Who needs anger management now? Jack Nicholson. Ja, han behöver verkligen det i alla filmer. Eller Adam Sandler är det väl så. Som är med i den. Jag är bakom dig där. Det var du som sköt mig. Ja, det var en precis bakom hörnet där. Looks like we're clear. Vi ska in här. Jag vet inte, men jag tror det. Aha. Maybe he's in here. You can't hide forever, asshole. Asshole. Hey, cabron. Hey, cabron. Oj, oj. Där fick jag det. Oops. What do you mean? They're inside. Vi kan inte skada varandra. Nej. Jättebra. Oh, jätteshit. Grenade. Och kasta granata. Mm. Träffar inte dem. Oh, vad många det var där! F, nu gick det. Rädda dig. Jaha, tack ska du ha. Get down, get down! Get down, girl, get hey, get down. Get down, du säger! Like a sex machine. Nej, det kommer inte igen. Hur är jag?
Jag tyckte så här är jag. Ja, det skrev de i kommentaren att de tyckte att det lät som det. McCall, cover me! Fast de sa, here they are. Stay close to softies. Jaså? Ahead! Okej. Aj, aj, aj! Någonting med klockan där alltså. Men, stå still när jag skjuter på dig. Right! Och han fick bara punka på bilen. Jag såg den vart lite lägre. Aj, aj, aj. Nu ska de få. Gamla. Det är så jobbigt när man fokuserar på någonting annat. När man zoomar in så blir det jättesuddigt. Ja, det var någonting i vägen. Ja, precis. You know you don't have to do this all by yourself. Jag måste inte göra det här alldeles själv! Varmskott. Come on! Oj, du bara teleporterade dig. Gjorde jag? Ja. Lite serverlag. Var ska vi någonstans? Jag vet inte, men jag kanske hittar lite grejer där. Nej, jag menar... Det kanske du gjorde. Vi ska till pluppen här. Till bilen. Vad ryckigt det var idag. Ja. Känner du också då? Nej. Nej. Här och här. Ja. Ja. Vänta lite. Technical difficulties. Åh, oh, du är tillbaka. Ja, det är vi. Eller jo, det är lång tid kvar. Och där var det massa kabron. Ja. Ja. Har du någon så här typ döda 10 stycken eller någonting sånt där på? Nej. Inte än. Kom väl samtidigt. Catch Javier 42. Ja, nej, hej. Jaha, det var tid. Alltså jag har skjutit ett helt magasin igen typ. Jag tror inte det går att döda den. Nej, vi ska ta honom. Look out! Gotta catch him. Ah, jag blir inte påkörd. Oh. Ta. Nu tar vi han! Ja, det gick inte att skjuta han i alla fall. Jag hoppar på han! Ja, gör det! Oh! Tog du den? Ja, jag tog han. Mm! Here's how it works, asshole. It's just like confession. Så här funkar det, stjärthål. Jäklar, arg han ser ut. Knör dig i ansiktet. Ser ut som en spö som fasen. Åh, oh, jäklar! Igen. Oh, jäklar! Du är Javier. Du ska få här, ja. Just det, du ser ju från din vinkel, ja. Nu får jag slå han här, nu slår jag han. Åh, oh, jäklar! Slå han till dig. Nu är det. Well, you got what you wanted. Ska han, jag vill också ge dig. Åh, puta! Slå han! Haha! Fuck! I think you better answer the man's questions. Vilka blanka byxor han har. Ja! Det ser ut som en sån här bad. Tina told us she hooked you up with Nicole. Remember Nicole? Ja, lite. Alla tutar. Did you kill her, kidnap her, sell her to Arrhenia? Maybe the Mendoza cartel. Står du mitt i vägen eller något? Nej, jag står där du ser mig. Eller nu ser du kanske inte mig. Men... Nej, inte just nu. And if you don't, you're a fucking dead man. That doesn't leave you alive. Ja, ryck upp han i öronen. Och jäklar, gräver in fingrarna i axlarna. Ja, precis. Som man masserar i skjortaxlarna på. Det är som... Take my strong hand! Ja, exakt. Han hade lite sån hand. And I guess you'll be seeing her at the pearly gates, cabron. Cabron! Ja, nu ska du få en käftsmäll utan like! Åh, oh, jäklar! Jag står och spöar när mitt emot på vägen. Vilka bra poliser vi är. Riktiga amerikanska priser. Mm, spöa på folk. Ja. Nu är det din tur, tror jag. Kom igen. You come back for a little more sugar? Oj, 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 oj! Jag är arg. Jaha. Jag tror han sa Ulf eller något. Ulf, ja. I only find them, man. I don't hurt them. Them? There was more of them? 10, 20? Nicole! Where's Nicole? Vilken var Nicole? Var det inte Dina?
Vi ska hitta Tina. Tina de Latina. Ja, exakt. Nicole de... Ja. Oj, sparkar du på honom? Varför kom det blod när du sparkar på bröstet? Det är en misshandel det här. Ja, det var det. Sånt här rekommenderar inte vi att göra på riktigt. Nej. Bara i tv-spel. Eller dataspel. Datorspel? Ja. Oj, han var inte nu ens. Jäklar. Oh, ja, vad new bra weapon. Gick. Fick en pickadol och ett gevär. Jericho fick jag. Jag fick pistol eller gevär? Det är pistol. Jaha, jag fick S5906 pistol och fal. Nej, men ser man på. Mm. Eddie Guerrera, drug dealers. I read your last report, Agent Evans. Oj, är det... Får du ett samtal för dig nu? Och jag fick ett för mig, eller? Jag vet inte, det här är ett samtal. Ja, jag har ett samtal också. Jag vet inte om det här är ett samtal. Eller om det är bara en loading. Jo, det är en loading, men ett samtal som är speciellt för oss. Jaha, det vet jag inte. Har du Eddie som film nu? Nej. Det har jag, så då får vi två olika. But the military tribunal dropped the case when McCall's only witness denied the charges. Who was the witness? Patrick Stone. Kanske inte ifall du vill. Really nej, vi gör inte det. Sure de skrev det, så ja. Jaha! Mm. Ja, då får vi babbla över dialogen, för det gillar de inte heller. Nej, jag såg det, jag med. What if he's right about Alvarez? Stone didn't think so. Anyway, monitor McCall. Är klart nu? I'll be looking for your next report. Nej. Vad heter den där andra som är med oss? Eddie Kim och... någonting. Jag skulle behöva veta vad han heter. Ben! Ben! Ja, det står där uppe. Well, we can't wait. Grab your gear and get inside the car. Längst upp till höger står det. Ben! Kim, ja, Ben. Där ja, just det. Ja, du har supertuffa glasögon på dig. Ja, du med. Men inte han. Inte Ben. Nej, men han är fjant. You need an engraved invitation. Hopp, fick en ny pistol. Weapon and get in a gun. Men det var ju den svarta jag hade det där ju. Ja, fick en revolver. En revolver, du! Undrar man... Jag har ingen revolver. Jo, jag har visst det! Åh, Uzi! Jesus! Men det hade du förut med? Nej, jag tror inte de var upplåsta då. Nej. Ta det lite här. Med bröst. Damage. Damage. Ja, den, då tar vi den. Ja, pistolbruppa och superbruppa. Ja, han fick inte framåt. Previous slot där. Åh, en ny bruppa har jag. Hur du? Testar vi. Den här har mascara eller någonting, tror jag. Och så han har fått en smäll på läppen, han, tror jag. Han har ju något fel på huvudet, liksom. Han kan inte stå stilla. Liksom. Han har en stiff upper lip, ser du. Ja, det har han. Ja. Vart, vi ska in i bilen. Coolt med revolver. Ja. Riktigt Dirty Harry-stil. Är vi framme? Ja, det var vi. Checkpoint! We're waiting for Dixon to give checkpoint! Checkpoint! Los Angeles Dogs! Ser du vad jag kör fort nu också? Maybe we should call. Åh, jäklar! Mm. Ja, ser du. Kör skitfort. Jaha, nej, du ska köra nu. Det ska jag! Hejdå! Men ut i fönstret, jag trycker på det! Yeah, we did. It's a go. Let's do men this. Ut i fönstret! Delta, Sigma, Bravo, let's go. Nu! Step on it. Han kommer bli pissad, sa han. Åh, kör igenom! Jaha, det här var singelskottgivet. Jaha, jag tog också ett givet. Det kanske inte var så bra. Den här fan, det var... Oh, jäklar! Det var inte peppra i givet, utan det var singelskott. Du fick spam-skjuta. Kanske är skönt. Oh, jäklar. Men var... Liv där vi gick upp. Står du då? Ja, F. Ladda! Åh, jag det. Det är rätt skönt, för jag har singelskott. Ja, jag tycker det. Det ser jättegammalt ut. Ja. Okej. Vi är färdiga här, sa han. It's gotta be here. I'm opening the gate. Öppna gaten. Ja. All units, ut. We're entering the port. Mm. Sigma standing by. Bravo. Kom då. We're going in. Jaha. Nej, jag fick en fan! Jag hade en grej där inne, jag skulle... Fan. Jag förstod jag väl! Ja. Ja, efter dig! Nej, nu ska jag lina igen här. Jesus. Lean back. Lean back. Stay focused. Let's go.
Hej Snitan. Va? Vad sa du? Snitan. Jaha, jag tyckte du sa Fishnet Dan. Ja, Fishnet Dan. Mm. Jäklar vad du kör här. Ja, såg du minns besvär. Ja. Åh, oh, jäklar! Vad hände nu? Vad fräsigt. Mitt gevär ser ut som det kommer från andra världskriget. Åh, nej! F! Flytta! Hoppar jag ut! Här kommer glidan. Vart är den? Ah, vi ska fram här borta. Ja, jag kommer. Skepp! Nej, jag måste springa runt bilen, fick jag inte hoppa över. Go, go, go! Wait for your partners, covering fire! Ja, ah, det är en sån igen. Åh, oh, jäklar! Aha, där. Nej, spring då! Ja, oh, fick jag. Nej. Nej, men jag duckar ju när jag ska springa. Varför gör jag det för? Ja, du håller på kontroll istället för skift. Ja, jag har gjort det kanske. Aj, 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 aj! Aj, aj, aj! Ja, men jätteelaka bakom oss, softies. Jaha. What are they protecting here? You can't tell me it's those 20 girls. Ska vi hitta tjejer i container, eller? Deliver a headshot, ska vi göra. Ja. Det ska vi inte ha allt för svårt, hoppas jag. Nej. Hoppas det ska vara ganska enkelt. Jäkla många. Nämen. Men, vad fan, jag träffar inte ett enda skott. Nej, inte jag heller. Var det du som drog på slow motion? Ja. Varför jag, min... Anything you say won't be used against you because y'all will all be 6 feet under, motherfuckers. Alltså, ska det vara så svårt att få ett headshot? Jag tror jag sköt den i ansiktet. Det kom blod från ansiktet i alla fall. Men jag fick inte. Nej. Coolt! Vad fan, jag tog ju flera stycken förut. Det var du. Det här var ju... Var, jaha, dit ska vi. Nej, skjuter du! Let's check that building. Jaha. All right, jag måste få headshotet. Vi tog en annan väg. Ja, för det var bara ett headshot då. Haha! Failed, aj! Got it. Var du som sprängde den? Nej, det var faktiskt inte jag. Det var någon andra. Puff, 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 puff! Jaha. Puffy! Puffy, puffy! Jag vill köra haha, Kimbo! Revolvrar. Ja, jag kör Uzi och revolver. Aha! Om du tittar på mig, vad cool jag är. Nej, jag menar... Låg Uzi på pistolen? Pistolplatsen. Jag fick ett samtal här, så jag... What is it you see? Kom igen nu. Okej. Jäklar. Coolt. Jag vet inte vad jag skulle göra på mitt upptag. Åh jäklar, det är evigheter att ladda två revolver. Så håller bara en när du laddar dem. Ja, kolla här. Så att han ligger på räcke. Nej, inte hos mig. Det här har du tagit om du vill ha. Ja, det var det, ja. Tar... Byter ut en pistol mot haglet då. Oh. Kan du göra det? Yes! Aha. Uzi... Nej! Du får nog byta ut det stora vapen. Ja, jag förstod det. Ja. You are dead now, cabrón! You see any more of them? Jäkla cool. Två revolver. Go, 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 go. Come on! Blip! Fuck! Get down! Get down! Asshole at 12 o'clock! Asshole at 12 o'clock! Ah! Det fasen vad skotten att ta slut fort. Helt sanslöst fort. Helt sanslöst. Så var det inte på vår tid. Nej du, då tog de aldrig slut. Nej, jag hoppar ner här. Du hoppar 3? Ner? Nej, jag sprang. Okay. Haha, sprängde lite.
sprängtunnor alltid roliga. Ja, ända sedan dumtiden. Ja, jag måste alltid skjuta på allt som sprängs. Vad segt det var att springa nu, är det för att det regnade på eller? Ja, det kanske det kan vara. Remain unseen while perform this task. Oj, alltså? Eller jag menar... Helt knäpptyst. Du ska väl inte göra någonting? Jag ska inte göra någonting. Nej, nej, men ska vi gå bort den där vita då? Ja, snart. Okej. Spännande! Jag vet inte vad jag ska göra! Det börjar brinna! Haha! Dow! Jag trodde tydligen skjuta på den där tunnan. Jaha, var det det? Vad var det för någonting då? Jag vet inte! Damn! Var väl någon... Steven Seagal spray kanske? Steven Seagal spray? Ja, det här sina märke. Okej. Okay. De och det är sniper någonstans. Ja, såg. Oh, jäklar. Oh, vad de skjuter granata! Mm. Den... Konstigt ljud. Vad fasen var det där? Brrrr. Nu händer det igen. Ja, ah, det är container här! Oh, det rasar grejer här! Det var inte illa. Oh, shit! Det rasar ju! Hela båtjäveln skärpte. Jag höll på att bli krossad där. Akta dig, nu ringer det här någonstans. Du som ringer det. Sluta ring! You want the bus? You want the bus? But let's see what we're dealing with first. Get a sample, but make sure no one notices. Especially your boy from the DEA. Där! Håll det. Där är du. Sniper! Where? Sa han det? Ja. Find some cover. Sniper! Ja, det fick man inte vara. Jag funderar på var snipern är. Stay in position and shoot at sniper position to distract his attention. Men vad... Jaha. Vart typ, är han då? Skjuta dit. Ja, ah, dit ska vi. Don't leave... Nej! Don't leave och så bara... Nej! Jag hann inte ens läsa klart så var det ju kört. Vad gör vi nu då? En sekund, fyra. Jaha, vi ska vänta. Två. Moving! Ahead! Nu då, stay in position. Vi ska alltså stå kvar här. Okej. Och han är väl kanske där, där de där vita plupperna. Jag tror det, vi skulle typ skicka ditåt. Och... Det känns ju rätt... Ja, jag fick meningslöst ett... att bara skjuta där. Ta pistolen. Ja, ah, det är busar här. Busar? Busar, ja. Ja, det var det. Det är sprängtunnor här, va? Precis jämt oss här. Jag vet inte, ska vi prova? Nå! Nej, det var det. Alltså, var det inte det? Nej. Provade du nice. När jag stod precis jämt dig? Ja. Tack. Nu. Let's go! Let's go! Hitta girls. Hitta girls. Mm. Mm. Oh, jäklar, många det var där borta. Ja. Såg inte du dem? Nej, jag sprang förbi. Jag tror vi skulle upp på kranen. Nej, Fiske. Help står det här. Är det du som är nere? Ja, jag fick en tunna rakt i ögat. Ajajaj. Ja, du kom upp. Mm. Jag är injured. Vi måste röra på våra rumpor. Nu ser jag ingen. Jag springer! Jag springer! Där. Nej, det var en bil där. Hejdå! Hejdå! There's the warehouse. You think they know we're coming? Evans, go upstairs. Meli! Kan vi göra Meli? Yes. Hur gör man det? That's off this! Guerra, over
over here. Ah! Det var inte lätt att göra med Lee, hörru. Jag var rätt så nerskjuten. Ja, det fick du. Att du sa någonting. Ska precis hjälpa dig. Kommer han upp själv? Nej, man gör inte det. Ja, du är nere. Ja, jag ramlar lite. Hej! Hej! Jaha, du kom upp. Ja, den andra hjälpte mig. Ja, just det. Och de är där uppe också. Jaha. Vill ju... Oh, jävlar vad de skjuter på mig! Nu åker jag ner snart igen. Jag ser ingenting. Det är mörkt och det är rött och jag är rädd. Jag är skjuten och jag står i ett mörkt hörn. Så det är mörkt och sen blir så här röd bild bara för jag är skadad. Ja. Jag gick lite runt här. Ska upp dit? Ah, fan! Aha. Failed! Jaha. Ja, ah, vi är med Lia, ingen nej. Nej. Vart ska vi? Följ. Ja, upp för trappan. Ja. Eller? Ja, precis. Jag tror det är ett bra läge att avsluta här, för nu är det 3 minuter kvar. Jag hittar inte dig. Eller ska vi köra in i det här rummet också? Där. Ja, men vi gör det. Ja, vi tar det sista. Skjut honom! Han kan inte backa! Nej, jag stod i vägen, tror jag. Slow motion! Nej, det var våran. Ja, han stod skönt också. Oj, läge för slow motion. Nej, det gick inte att spränga dem där. If we weren't watching your back, you'd be motherfucker. Hur kom han upp där? Vingar! Nej! Jag kommer! Det går inte bra idag. We're done here. Jag känner mig ganska dålig idag faktiskt. Han kom ner från himlen här. Ja, han var där uppe på kanten och sprang. Jaha! Jag vet inte hur han kom dit. Klart han var. Clear! They're not in three. Damn. De är inte i tre. No time. Let's check four. Tror vi klarar det nu? Jesus Christ, they just keep coming. They just keep coming. They have no way to escape. 5 and 6 are secure. Why are they still defending? FBI, drop your weapon. Jag råkade hoppa ner och byta ben nu, ser jag. Nu är det. Aha. They're not listening to you, Agent Evans. Let them listen to this. Oho! Sprängde du tunnor? Banana! Ja, jag hade ingen kvar! Jäklar vad det sprängs, hörru! Yep! Gjorde du det där? Ja, jag tror det. Oh! Oh shit! Det där gjorde inte jag. Prestation uppblåst. Alba Varden eller någonting. Så inte var det. Det är en kvar, va? These assholes are starting to chap my ass. Fluga? Ja. Jaha, det var öppet. Japp. Yep. Jag dog inte jag. Au! Där var han. Gamle torsk. Torsken! Torsken! Han hette Torsten. Torsten! Hallå, Torsken. Torsken. Vart tog du vägen? Jag är långt bakom. Jag stod kvar. Jag trodde inte man kunde gå igenom. Du kanske hittar något... Aj! Vad fan är det där? Jaha! Cover fire. Ah, du är nere! Ja! Jag trodde man nu skulle gå. Nu kommer vi också åka ner här snart. Åh! Oh. Oh, jävlar, de hacksar. Jag ligger här då. Eller jag menar, de skjuter mig rakt genom väggen. För bäst att säga. Åh! Oh. Tack, min bästa åker jag ner. Dog du? Ja, det går inte att stå där och hjälpa dig. Jag kunde inte vara gömd samtidigt. No. Aj. Jag vet inte vart man ska gömma sig. De skjuter igenom allting. Nu. Ja, till vänster där kan man springa. Kunde man det? Ja. Ah, fastnade i något. Soptunna. Fastnade i en soptunna? Ja. Inga granater har jag. Där. Jag är framme vid något. Hunden! Oh, spring!
Han har glas. Nej. Bring it! Hörru, jävla fan. Ja, fan. Du, det var du som kom och peppade. Jo du. Move moving. Move moving, yes. Ja, prestation upplåst. Wow, what are you doing here? Not really your business. Vad gör du för någonting här då? Kommer fråga sig. Vinden regn. Vi. Ryggen vänd. Jag tror det är klart här va? Eller? Nej. Jag vill gärna komma till en riktig som Sean checkpoint. En riktig Sean banan. Ja, här var det civila också märkte jag. Aha. Aj. Hej, vad? Critically wounded. Är jag? Ja, det är jäklar. Det är bara för jag har varit nere så många gånger nu. Ja, det kom du. En granat ifrån någonting också. Borde vara klara här alldeles strax tycker man. Jag tycker det, jag med. Där dog han. Aj! Vart var han någonstans? Jag ramlade på mina skosnören. Nämen! Där. Hjälp mig! Där dog han! Hehe! Hade ju en granat. Det är lite klent att man bara en granat tycker jag. Ja. Man hittar ju inga granater någonstans heller. Nej, vart får vi nya ifrån då? Jag vet inte. They are really messed up. Nicole. Vad gör den där? Ja, det sitter den i bilen med. Vad håller de på med? Ja, du. Warehouse. The rest. The rest. It's taking them away. Den här har stannat. The warehouse, quick. Put them down. Jaha, den här ska vi in alltså. Då får vi avsluta här då. Ja, det får vi göra. Jag fastnar lite här. Mm, jag ser det. Jag kan köra en avslutningsdans här. Ja, gör det. Du. Så. Så, ja, men det var fint. Ja, tack. Men då ses vi imorgon. Ja, eventuellt. Ja, eventuellt så ses vi imorgon. Om inte världen går under så ses vi imorgon. Fast det lär det inte göra. Nej, det gör det inte. Nej. Vad blir det imorgon då? Trine? Ja, jag tror det blir Trine imorgon. Kör vi då. Ja. Hejdå! Hejdå! Jävla pickax funkar det. Åh, vad gör du? Men det kan ju inte gå i vägen. Men du måste ju ta det lite lugnt när tittarna ser oss. Hej YouTube! Kan ni ju passa på att prenumerera när ni ändå är här. Ja, och gilla oss på Facebook så blir vi glada.